Lamm är något som vi alltid har på menyn uppe på fond. Oftast i alla fall. Jag tror inte det är många menyn där ni inte har varit med. Och när vi öppnade fond 1999 så gjorde vi en invigningsrätt som det året även blev Nobelprismiddagens varmrätt. Och det var en kolstekt lamm med en söt sudillsky. Och jag tänkte att vi skulle i alla fall göra en rätt med de smakerna. Så det du behöver då är en lammsadel. Och där kan du också köpa färdig urbena lammytterfilé. Men jag tycker alltid det är trevligt att ha sadeln. Och vill du dessutom göra en buljong så får du lite ben att göra det på. Här på baksidan av sadeln så sitter innerfiléerna. Och här sitter det som kallas för ytterfilé, eller lammytterfilén då. Så det vi gör är att vi känner av vad ryggbenet är. Och det sitter precis längs med. Och då skär vi först till höger om det. Ner till benet. Och sen så skär vi till vänster om det. Och sen är det bara att följa revbenen och skära loss den här fina ytterfilén. Och så länge man lutar kniven mot revbenet så får man med så mycket kött som möjligt på filébiten och inte på benet. Vi har likadant med denna. Det är svårt när jag är högerhänt att få den åt rätt håll. Men man går ner till benet och så följer man revbenet hela vägen. Så man får loss ytterfiléerna. Sen den lilla fina innerfilén, den sitter under ryggen här. Och då sätter man också ett litet snitt längs med benet. Och så kan man nästan dra loss innerfilén. Och det är det som är motsvarande kalv eller ox eller fläskfilén. Fast den är lite mindre på lammet. Och här har jag alltså den bakre biten på lammsadeln som jag tycker är den bästa. Där innerfiléerna sitter. Så ska man köpa en sadel så... Man ska ha för fyra personer så räcker en halv sadel och be då få den bakre biten för det är den som är den finaste. Och skrovet eller benet kan du spara till en god fond eller buljong. Sen måste man putsa bort hinnorna. Det sitter små silverhinnor som vi kallar dem i köket. Och det tar vi bara försiktigt bort med en vass kniv. Och så lutar man kniven upp mot hinnan så man får bara bort den här tunna hinnan och ingenting av köttet. Så har vi en fin hinnfri innerfilé från lamm. Jag vill likadant på den andra. Och det finns väl inget bättre än att äta lamm på våren eller hösten när våra svenska lamm är som finast. På den här ytterfilén så vill jag lämna det som vi kallar för kappan i köket och det är det här fettet som sitter längs med. Det jag gör är bara putsa bort om det finns lite silverhinne här på baksidan, det som har suttit mot revbenen. Och sen skär bort lite av det överflödiga kappan som sitter här längs med filén. Sådär. Och allt det som jag skär bort nu kan man alltså koka med i en fond eller buljong på lamm. Så, jag tror att vi nöjer oss där. Jag tror att vi sparar den andra biten till en annan middag. Sen så kan vi också göra så att vi gör lite mönster i kappan här. Och då tar man en vass kniv, skär längs med. Så man bara precis går igenom fettkappan. Och så gör jag även så att jag tar och kryssar det här åt andra hållet också. Sådär. Och sen så delar jag så att det blir två portioner. Och någonstans ungefär 150-160 gram lammfilé tycker jag är lagom på en portion. Ljust fint kött. I Sverige så äter vi något som kallas för lammidill eller ibland kalvidill. Och det bygger på en sötsur sås, vad man då i Frankrike säger agridoux, alltså sötsur sås. Normalt sett så gör man en buljong med lite gräddmjölk i och ättika. Men det vi ska göra här är att vi ska göra en sky med den smaken. Alltså bryta av en sky med sött och syrligt. Och det söta ska komma mycket från moroten. Så när vi gör såsen så börjar vi med en stor morot som vi skär ner i lite mindre bitar. Och de här behöver inte vara snygga på något sätt för att vi ska sila bort. Vi har en ganska stor halv gul lök som vi också hackar ner.
Jag tar en liten bit rotselleri. Och alla de här tre grönsakerna ger en ganska stor sötma åt den här såsen som vi ska göra. Och den där rotfruktssötman, den blir väldigt god när man bryter av det med ättika. Och så tar jag lite olivolja bara för att få igång och rosta de här grönsakerna så att de släpper sina smaker. Morot, rotselleri och lök. Och så rostar vi på dem ordentligt. Vi lägger även i två lagerblad. Lite socker för att förstärka rotfrukterna och sötma. Ungefär en tesked. Och jag tar lite vitpeppar. En liten kvist färsk timjan. Sådär, nu rostar vi på det ordentligt. Här är min fond som jag kokar själv, som tar en liten stund, så att jag har förberett den. Och vill du göra likadant så kan du hitta den receptet bland mina recept här i kokbokshyllan. Det viktiga är att den är kokad med mycket omsorg och kärlek och mycket grönsaker. Nu har rostade rotfrukterna blivit klara, de har fått sin färg, och då lägger jag bara i den här fonden. Rotfrukterna rostade, fonden i, och då vill jag bara lägga i lite dill också som får koka med. Och sen när såsen är färdig så ska vi sila bort allt det där, och då tar vi en ny färsk dill så. Men först bara lite dill, skälkarna kan du ta, som får koka med och släppa sin smak till den här goda såsen. Till Nobelmiddagen 99 så hade jag även då kolstekt lamm, men det ska vi inte ge oss in på idag, utan här är jag bara ute efter smakerna från den här middagen. Så jag har ett vanligt vitkålshuvud, ett halvt sådant, som jag skär ner i grova klyftor eller bitar, precis som man gör till kålpudding. Under tiden som jag skurit kål har jag även satt på ett saltat vatten i en ganska rymlig bunke. Och det vill jag göra bara för att vi ska koka kålet och förvälla det lite så att vi vinner lite tid när vi steker det. Så saltat vatten, stor kastrull och låta det koka upp. Och när det kokar så lägger vi i det skurna kålet. Sen har jag även skalat lite små fina primörmorötter. Det har jag bara tagit bort blastet. De ska vi koka i lättsaltat vatten så de precis är färdigkokta. Häll av vattnet, lägga i klick smör, ganska mycket svartpeppar och så glaserar vi upp dem. Så blir det ett litet rotfrukstillbehör till den här rätten. Och sist men inte minst så ska vi även ha lite schalottenlök i kålet. Och det här är sådana som man kallar för bananschalottenlök. De skär jag bara i lite finare skivor. Och sen ska de få steka med kålet som vi har sen förvält och steker. Så inte allt för fina bitar utan lite grovlik i dem. Det är sån mat jag gillar när man känner vad det är man biter i. Kålet ner i kokande saltade vattnet. Det handlar ju bara om ett snabbt uppkok för att få ur lite av vätskan och få igång kålet så att vi kan pressa ur. Så att vi får en bättre stekyta när vi ska steka det sen. Kålet är färdigt, vi häller av det i ett durkslag och vi behöver inte spara på vattnet eller någonting, utan det är bara att kålet skulle bli mjukt. Jag har även satt på saltat vatten till morötterna och de skulle vi alltså koka så att de precis är färdiga och genomkokta. Så är det dags för lammet, och det har också stått i rumstemperatur. Tänk på det att aldrig steka ett kylskåpskallt kött, utan se till att det är rumstempererat. Vi tar på lite olivolja på köttet. Vi tar på lite svartpeppar. Och jag tar på lite havssalt, lite flake havssalt som man kan smula sönder mellan fingrarna. Och det här saltet har mycket mildare och snällare smak än vad allt annat salt har. Och så gnuggar vi runt lite. Jag tar och lägger på lite färsk timjan. Jag har en skalad vitlöksklyfta som jag bara skivar grovt. Och jag tar en liten kvist rosmarin också. De här örterna och vitlöken, de ska bara lägga med i smöret så att de får sätta smak på smöret när jag steker lammet. Och så skyar jag lite emellanåt. Så får man in lite av den här kryddiga goda smaken på köttet också. Så en liten klick smör i den varma stekpannan. Och så gör man beredd med lammet. Och då lägger jag den ytterfilén först, den urbena lammryggen. Och låt det steka lite innan jag lägger in innerfilén, för den har ju mycket kortare stektemperatur. Eller stektid rättare sagt.
Det som också är viktigt här, det är att man använder en termometer om man känner sig osäker. Ett lamm tycker jag ska steka upp till 55 grader ungefär i kärntemperatur. Och sen ska det få vila så att de sista 2 graderna kommer upp. Så att någonstans 57 är medium. Och vill du ha det lite mer rosa så avslutar du vid 52 och låter det gå upp någonstans till 55. Nu tystnar smöret och lägger ner skinnsidan först på lammet. Och jag lägger även i örterna och vitlöken. De små fina morötterna är genomkokta. Och alla rotfrukter tycker jag är godast när de precis har kokat igenom, att det inte är någon kärna i dem. På det glada 80-talet skulle allt vara lite al dente, lite franskt så att det nästan var bara ljumna, råa morötter. Men rotfrukter tycker jag smakar bäst när de är genomkokta. Och det tycker jag att du ska prova någon gång också, för det är faktiskt det bästa. När morötterna är avhällda så lägger jag bara i en liten klick smör. Och så får de stå och vila där och vänta lite på att det andra ska bli färdigt. Lite salt, lite vitpeppar och jättelite socker. Och nu när det har gått en stund på det andra köttet så lägger jag även i de här små innerfiléerna så de får svettas med lite grann. Nu börjar köttet komma upp till 50-52 grader, så därför tar jag av det och så låter jag det stå och mogna lite med värmen av spisen och sätta sig. Och det anledningen till att jag gör det är att när porerna steks, köttet steks, så öppnar sig porerna. Och då är det väldigt lätt att köttsaften rinner ur. När det går ner lite temperatur igen så sluter sig porerna. Och steker man upp så att de öppnar sig sakta och fint och låter dem stänga sig sakta och fint, så får du mycket saftigare kött. Chockar du köttet på hög värme så öppnar sig porerna så fort de exploderar och då kan de inte stänga sig igen och då får du torrt kött. Så att var försiktig med temperaturerna. En klick smör i pannan. Så låter vi det smälta ordentligt. Och det är faktiskt så med smöret att det har en inbyggd termometer. Att låter man ett normalsaltat smör bubbla upp som det gör nu och fräsa lite. Och när vattnet har kokat ur smöret, då tystnar smöret. Och då vet att det är en bra temperatur att lägga i. Kålet. Väl avrundet, förvält kål. Och så tar jag mina tjocka skurna ringar av schalottenlök. Här tar jag även på lite socker. Det är något som jag tycker hör svensk matlagning till ganska mycket, det här sötsyrliga. Bara lite råsocker använder jag här på kålet. Ungefär en halv tesked, en tesked. Jag tar på lite vitpeppar. Så det är dags för såsen också. Den har stått och sjudit här nu i en kvart 20 minuter. Så jag har förberett med en fin maskisil som tar bort det mesta ur buljongen och en ny kastrull. Så att vi ska sila bort de här rotfrukterna och smakämnena som vi haft i lammsåsen. Nu har jag fått en väldigt söt och smakrik god lammkalvsky här. Som har en ganska såsig konsistens. Nu ska jag koka ihop den och så ska vi göra den då sötsyrlig, alltså agridos som det heter på franska, med ättika och kanske lite mer socker. Ja, det får vi nog ha. Men på med den på spisen igen. Dags för det bästa jag vet, smaka av såsen. Men först behöver vi lite färsk dill som vi ska skära ner och ha i såsen. Det bästa är att man kan få sån frilansodlad dill som är så här kraftig och god och riktigt knallgrön i färgen.
Men vissa årstider så finns ju inte det, då får man ta det som finns. Så det här är en växthusodlad variant. Och den skär jag bara ner. Aldrig hacka örter, för då sitter ju smaken i brädan i och med att oljorna trycks med när man hackar över, utan bara skär fint. Vi tar fram lite hedlig god ättika och häller i ett par droppar i såsen. Och var lite försiktig här i början nu så att du får den här brytningen mellan sött och syrligt. Börja ungefär med en tesked i den mängden sås jag har. Men det gäller som sagt att smaka hela tiden så att man hamnar rätt. Vi tar lite till i denna faktiskt, så vi tar en halv tesked till. Jag tar hjälp med lite mer strösocker. Lite mer svartpeppar. Och medan såsen håller på att sjuda ner så är kålet färdigt. Så det är bara att stänga av pattan och låta det vila lite bara till vi ska lägga upp det. Sådär, jag tror att allting börjar bli klart. Såsen är färdig. Jag har fått den här goda brytningen mellan sött och syrligt. Fantastiskt bra blev det. Och så lite dill. Fint skuren dill ner i såsen. Så nu använder jag en lite djupare tallrik. Och då börjar jag med det här kålet som är stekt med salt, peppar och lite socker tillsammans med schalottenlöken. Och det är gott om ni får bränna på lite då, för då kommer en härlig god smak från kålet. Jag har de små kokta morötterna som jag har kokat lättsaltat vatten. Och sen så bara smakat upp med salt, peppar och lite smör. Och sen har jag det här fantastiska lammet. Och nu får man titta hur porerna går i lammet. Här går köttporerna åt det hållet. Man ska alltid försöka skära av porerna så får du ett mindre segt kött. Så att jag ska försöka hitta rätt här nu. Och det gjorde jag. Och så använder jag även en liten bit av den här goda innerfilén. Och så allra sist den här härliga sötsura dillskyn. Och det här är inget att snåla på. Och sen en liten plockad dill på toppen bara för att förstärka. Så har vi det här. En variant av en lamm i dill med kål. En travestering på fårikål och lamm i sötsur dillsås. Prova det här. Fantastiskt gott och väldigt enkelt.